Vad är det? Vad ska... Välkommen, herr Karlsson. Ja, tack. Ni kanske vill vara snäll och vänta här. På bruden alltså. Alltså... Ja. Välkommen. Tack. Fassan! Nu mår du allt bra och tjuvtjockt, va? Ja, du har dig själv att skylla. Jag tycker inte ett dugg synd om dig. Gifta sig vid din ålder. Det är ju inte klokt. Ha? Börja inte nu igen. Det är för sent. Du har försökt få slut på det över 3 månader. Ja, jag visste inte. Du visste det. Men du har inte klarat av det. För Ingrid och jag kommer att gifta oss vare sig du vill eller inte. Jag kommer att hålla, 6 månader på sin höjd. I ung fjälla som hon gifte sig med dig i en gammal avsovad. Hur gammal är du? När du fyller 50, då har inte hon fyllt 30 en gång. Kan du hålla käften? Ja, det kan du. Här sitter vi i kyrkan, det är 5 minuter kvar och du håller på fortfarande. Att du bara orkar. Jag har inte sagt ett ord. Har du ringen? Det är klart att jag har vigselringen. Är du säker på det? Jag går inte och sätter mig här om jag inte har vigselringen. Jag hoppas jag du förstår. Och vad är den då? Den har jag här. Här. Nu ska vi se på det. Här är den. I snuset. Så vet. Hon ska ju ha den på fingret. Och du får jag blåsa av den. Ta upp den. Titta här. Jösen. Nej, men Fassan. Fassan. Vill du? Vad hittade du? Får du hitta? Alltså, vill du hitta? Den har inte förändrat sig mycket. Vadå? Kyrkan. Sista gången jag var här, det var när jag begravde mor din. Ja, väldigt snällt då att prata om begravning på min bröllopsdag. Det är den fulaste kyrka i hela stan. Ja, den duger åt mig i alla fall. Ja, det är ett deprimerande ställe att gifta sig. Ja, jag försökte med domkyrkan, men biskopen hade inte tid, ser du. Varför gifter du dig inte borgerligt istället? Det är mycket billigare och mycket renhårigare, mycket ärligare. Inte allt detta hokus pokus och sånt som de har. Men vi har ju diskuterat färdigt det här. Ingrid, hon vill ha kyrkbröllop. Kyrkbröllop, ja. Du, kyrkbröllop, det är höjden av högfärd. Vad menar du med det? Ja, jag tittar på familjen hennes där, va? En samling ströppar. Och jag glömmer aldrig vad hennes morsa sa. Det är självklart att min Ingrid och Hebbe ska ha ett vackert kyrkbröllop. Ingrid som klär så bra i vitt. Pappa, Ingrid och jag älskar varandra. Och det är inget skäl för bröllop. Det är ingenting. Du kan göra någonting åt vad du än säger. Nu får du hålla truten och så får du vänja dig vid din son som gift.
Vi ska sjunga salmen 306. 306. Den kan inte jag. Den kan inte jag. Den har jag aldrig sjungit. Men den här kan jag. Förföras ej, du lilla hoppas fiendernas larm och rop från alla sidor skalla. Det fröjdas åt din undergång. Den passar mycket bättre, tycker jag. Men farsan, vi har ju gått med på alla dina krav. Ja, ja, ja. Vi ska bo kvar hemma hos dig ända tills den dagen du själv blir buren hit in på fyra starka skuldror. Och den ceremonin kan komma snabbt om inte du håller truten. Ja, men jag vill ju bara tala om för dig vad jag har på hjärtat. Nu måste jag göra det nu. Efteråt kan det vara för sent. Och jag väntar mig inte de här tongångarna från dig, Hebbe. Inte här i Guds hus. Man ska hedra sin fader och sin moder. Tänk på det budet. Dela denna budet du kan. Det är det enda du tänker på, det ska gå för dig själv. Jag vill bara hjälpa dig. Jag vill inte du ska kasta bort ditt liv på det här sättet, va? Jag älskar henne, farsan. Ja. Hon är vacker, hon är ung. Hon kunde fått vem som helst. Men hon valde mig. Alltså detta borde vara den lyckligaste dagen i hela mitt liv. Och så sitter du här och förpestar stämningen hela tiden. Eller så fattas det ett par horn i pannan på dig. Ja, de får la återinviga den här kyrkan efter du har varit här. Hon är sen. Ja, hon kanske inte kommer. Hon kanske inte kommer. Du, hon kanske inte uppenbarar sig här i kyrka, för du gifter dig ensam. Det kommer att gå bra alldeles ut. Nu börjar eländet. Ska du ha en bindel för ögonen? Och nu är skräcködlan på plats.